Hey, har du snakket før dig? Ja, fan i mig, det siger. Det der fortsätter ett tag. Blir han jävligt förbannad och går han fram till en polis och står under ett träd. Så säger han, ursäkta konstapeln, men jag har blivit antastad utav fyra karar här på en halvtimme. Ja, vad du i våran park att göra.